Varför blir man alltid så sur när man talar om kultur? Varför sura miner skådas när kulturprat står på tur? Varför inte upp med hakan gå till operan och se Svansjön, eller hur? Det var min kampsång. Vänta bara, jag jobbar på andra versen. Var du i grav ska vi segra, att höja våra ljuden steg. Du har dött.